Hej och välkommen till denna videogenomgång om upplysningen. Det här är en fördjupande genomgång där jag kommer att i detalj beskriva olika upplysningsfilosofers tankar och verk. Men innan vi börjar diskutera olika upplysningsfilosofer och deras tankar måste vi först bestämma oss för vad upplysningen är. Upplysningen är en idéhistorisk och kulturell rörelse som främst utspelar sig under 1700-talet. Om man vill ha lite mer exakta datum att hänga upp sig på kan man säga att upplysningen börjar år 1687 då Isaac Newton publicerar sin kända text Principia. Och generellt anser man att upplysningen som rörelse tog slut när franska revolutionen bryter ut år 1789. Konsekvenserna av upplysningen blev dock långvariga och påverkade den fortsatta historien mycket. Upplysningen utspelar sig främst i Frankrike. Vid denna tid stod landet Frankrike på sin höjd av makt och rikedom i Europa och eliten i hela Europa tog intryck av det som hände i Frankrike. På så sätt spred sig upplysningen ut i övriga Europa. Upplysningen var en rörelse som påverkade många aspekter av samhället. Främst kan man se dess påverkan i vetenskap och i politik. Men det går också att se spår av upplysningsidealen i kulturen under perioden, alltså i konst och musik. Det finns flera orsaker bakom upplysningen och i stort sett alla går att koppla till det som är typiskt för tidig modern tid. De stora upptäckterna i början på 1500-talet innebar att den gamla världsbilden utmanades. Europeer upptäckte att saker man tagit för givet förr, religion, traditioner, kunskap, kultur och mycket annat, såg annorlunda ut i andra delar av världen. Det väckte frågan om varför. I sina försök att svara på denna fråga kan vi se en orsak bakom upplysningen. Början av tidig modern tid präglades också av stora religiösa konflikter i Europa. Den katolska kyrkan utmanades i och med reformationen och både religiösa diskussioner och våldsamma konflikter uppstod i samband med detta. Mellan åren 1618 och 1648 nådde konflikterna sin höjd då i stort sett hela Europa drogs in i ett stort religiöst krig känt som det 30-åriga kriget. Det var vid den tiden ett av de värsta, blodigaste och dyraste krigen som utspelat sig i Europa. Och en konsekvens var att många i Europa tappade sin tro på kyrkan och kungars försök att kämpa för kyrkan. Många historiker påpekar också att de förändrade läsvanorna och en ökad läskunnighet i Europa var en viktig bidragande orsak. I Sverige etablerades många skolor under 1600-talet och samma sak skedde i övriga Europa. Allt fler lärde sig läsa och det är först under 1500- och 1600-talet som böcker på allvar blir vanligt i Europa. Eftersom att det sker i samband med en allt större kritik mot religionen förändras också läsvanorna. Tidigare hade man enbart läst Bibeln och andra religiösa texter. Men nu började man alltså läsa mer om andra ämnen. Poesi, litteratur, lag och rätt, filosofi och så vidare. Ökningen av läsförmåga och den ändrade läskulturen var ett så tydligt mönster att historiker ibland kallar detta för läsrevolutionen. Men den enskilt viktigaste orsaken bakom upplysningen är den så kallade vetenskapliga revolutionen. Ibland också känd som den naturvetenskapliga revolutionen. Generellt brukar man säga att den vetenskapliga revolutionen inleds med Nicolaus Copernicus upptäckter att jorden kretsar kring solen år 1543. Men det är först i början av 1600-talet som den tar fart, med Galileo Galilei som lägger grunden för den så kallade experimentella vetenskapen. Alltså att man genomför olika experiment för att lära sig om och förklara hur världen fungerar. Den vetenskapliga revolutionen avslutas med Isaac Newtons publikation Principia år 1687, som också brukar beskrivas som startskottet för upplysningen. Det är den allra viktigaste vetenskapliga bidraget under den här tiden och en av de allra viktigaste under hela världshistorien. I Principia formulerar Newton tre rörelselagar inom fysiken och gravitationslagen. Dessa fynd innebar inte bara en hel ny världsbild än tidigare.
Newton kunde med sina vetenskapliga teorier bevisa varför planeterna rörde sig i vissa mönster, varför saker faller mot marken, hur stora planeterna i rymden är, varför havets vatten rör sig mellan hög- och lågvatten och varför månen rör sig runt jorden och mycket mer. Han hade därmed löst frågor som människor hade funderat på i tusentals år. De vetenskapliga upptäckterna hade dock bara börjat och under upplysningen fortsatte naturvetenskapen att göra stora framsteg. Och en av de mest kända vetenskapsmännen under upplysningen är den svenska forskaren Carl von Linné. År 1735 publicerar han sin mest kända text, Systema Naturae, eller Naturens system. I denna bok samlade han information om alla växter, djur och mineraler som han kände till. Och den sista upplagan han publicerade var över 3000 sidor lång. Men det viktigaste han gjorde var att han utformade ett system för att ordna olika arter. Alla enskilda arter fick vetenskapligt namn och liknande arter placerades i en och samma släkt. Liknande släkten placerades i en familj och så vidare. Detta system var så överlägset enkelt att använda och hans arbete att samla in kunskap om så många olika arter innebar att alla forskare började använda sig av hans system. Än idag använder biologer detta system, fast lite mer uppdaterat för modern kunskap. Ett centralt tema som är tydligt under upplysningen och som både Newton och Linné är exempel på är att vetenskapens tro på att världen kan undersökas och förklaras. Detta skulle göras med en objektiv vetenskap baserad på observation och experiment ute i verkligheten och inte bara filosoferas fram på kontoret. Den vetenskapliga metoden empirism var född. Upplysningen är en komplicerad rörelse eftersom den berör både politik och vetenskap och kultur. Men generellt kan man säga att det finns tre uppfattningar eller idéer som är typiska. Den första är att världen kan förstås och förklaras med hjälp av naturvetenskap. Något som Newton och Linné var ett bra exempel på. Det andra är att den vetenskapliga metoden kan användas för att undersöka samhället och människor. Med hjälp av observationer och objektiva metoder kunde man utveckla sina kunskaper om människan. Och på så sätt föddes samhällsvetenskapen. Ett tidigt sådant exempel är kontraktteori och naturrätt, som jag kommer ta upp snart. Och även ekonomiska teorier börjar bli vanligare i samband med detta. Den tredje centrala uppfattningen är idén om att vetenskapen kan användas för att skapa en bättre värld. Genom kunskap om naturen och kunskap om människor och om samhället skulle vetenskapsmännen skapa en bättre värld än den de hade fötts in i, full av religiösa konflikter, ojämlikhet, förtryck och våldsamheter. Ett centralt tema under upplysningen är en ny syn på människan. Och den brittiska filosofen John Locke anses generellt vara en av de första att presentera denna nya syn. Det gjorde han i sin mycket viktiga bok An Essay Concerning Human Understanding som kom år 1690. I denna text försöker han bevisa hur vi människor lär oss saker och hur vi får kunskap. Han argumenterade för att människan föds tom, utan kunskap om världen. Och att vi genom våra erfarenheter i livet sedan lär oss hur världen fungerar. Denna bok blev en av de avgörande argumenten bakom den vetenskapliga metoden. Och ändrade också synen på människors potential. Eftersom att man enligt detta synsätt kunde förbättra sin kunskap. Några få år senare publicerade han också sin bok Some Thought on Education. Där han tydligt argumenterar för att utbildning är det bästa ett land kan ge sin befolkning för att garantera en säker framtid. Och att utbildning också påverkar människors personlighet och beteende. Detta ska jämföras med tidigare uppfattningar att människor föddes med en förutbestämd plats i samhället. Med dessa två texter kan man säga att upplysningens politiska och sociala funderingar börjar på allvar. Här ser man
även hur idealen och idéerna om människor och samhället kan förbättras, eftersom att Lockes grundläggande idé är just att utbildning och erfarenhet är grunden för framgång. På så vis kan man också säga att det blir startskottet för upplysningens politiska och sociala aspekter. Upplysningen var dock inte perfekt. Även om många av de politiska och sociala idéerna som lyftes fram var bra, ansåg många att dessa rättigheter och möjligheter endast skulle gälla män. Ett undantag från detta var den mycket viktiga upplysningsfilosofen Mary Wollstonecraft, också från Storbritannien. Hon var starkt påverkad av upplysningens ideal och de politiska kraven på utökade rättigheter som fanns runt om i Europa. Men hon noterade också att många upplysningens filosofer inte värderade kvinnornas roll i samhället eller deras betydelse och potential. Hon skrev flera böcker om kvinnors rättigheter och betydelsen att utbilda flickor, till exempel Thoughts on Education of Daughters and A Vindication of the Rights of Women. I sina böcker skrev hon också direkta kommentarer till andra upplysningsfilosofer som uttalat sig negativt om kvinnors förmågor och motbevisade dem. Hon anses vara en av de allra första feministerna och blev en viktig ikon och symbol för feministiska rörelser under 1800- och 1900-talet. Med en ny syn på människan kom också nya tankar om politik och hur samhället ska styras. Starkt präglat av upplysningens ideal utvecklades under perioden olika tankar om hur samhället ska styras på bästa sätt. Men först ut var britterna. Thomas Hobbes anses normalt inte vara en upplysningsfilosof, utan är aktiv precis innan. Hans mest kända verk är Leviathan, som publicerades 1651. I denna bok presenterar dock Hobbes två viktiga koncept. Idén om det naturliga tillståndet och idén om det sociala kontraktet. Hobbes menade att människor som levde utanför ett samhälle, på en plats utan lagar, regler, poliser och så vidare, skulle bete sig på ett specifikt sätt. Detta menade han var det naturliga tillståndet. Hobbes ansåg att människor som levde på detta sätt var egoistiska, våldsamma och farliga. Och att människor utan lagar och regler befann sig i ett allas krig mot alla. Ett sådant liv var dåligt för alla, menade Hobbes. Så han ansåg att människor borde utse en envåldshärskare som fick makt att styra över alla i samhället. Men i utbyte mot denna makt skulle han skänka människorna i samhället en trygghet. Denna överenskommelse kallade han för det sociala kontraktet. Och härskaren, kungen, skulle enligt Hobbes använda alla medel för att behålla makten. Även våld mot befolkningen. Därför att om kungens makt försvann så skulle det återigen brytas ut i ett allas krig mot alla. Åsikten att kungen bör styra är det, och därtill med våld, är det som gör att Hobbes inte riktigt passar in bland upplysningens politiska tänkare. De var nämligen ganska kritiska mot kungamakt. Men idéerna om det naturliga tillståndet och det sociala kontraktet var otroligt viktiga, vilket bland annat märks hos John Locke som vi tidigare pratade om. År 1690 publicerar han också en bok som heter Two Treatises on Government. I denna bok argumenterar Locke för att människans naturliga tillstånd inte alls var så illa som Hobbes hade påstått. Med många exempel försökte han bevisa att alla levande människor hade vissa grundläggande rättigheter. Även de som inte levde i ett samhälle. Han påstod att alla människor hade rätten till sitt liv, rätt till frihet och rätt till egendom. Det enda problem Locke såg med det naturliga tillståndet var att vissa människor kunde bryta mot dessa regler. Därför ansåg Locke, precis som Hobbes, att livet i samhället var att föredra. Och såg också att samhället var som ett sorts kontrakt mellan de som hade makten och folket. Han argumenterade för att samhällets viktigaste uppgift var att skydda människornas naturliga rättigheter. Alltså deras liv, frihet och egendom. Men till skillnad från Hobbes ansåg Locke att de som hade makten behövde ha folkets stöd. Och att folket borde ha möjlighet att påverka de som styrde.
Han presenterade därför idéer om representation och rätten till revolution. De flesta politiska texter som skrevs under upplysningen kom dock inte från Storbritannien utan från Frankrike. Mot mitten av 1700-talet var den franska upplysningen i full gång. Och en av de viktigaste franska filosoferna var Charles-Louis de Secondat Montesquieu. Tydligt påverkad av John Lockes tankar om grundläggande naturliga rättigheter. Hans mest kända bok har det engelska namnet The Spirit of Laws. Han spenderade över 20 år med att studera lag och rätt, sociala frågor och människans natur. Och samlade sina slutsatser om allt detta i en rekommendation om hur samhället borde styras. Montesquieu hävdade att det bästa samhällssystemet var konstitutionella, alltså grundade i lag. Han menade också att alla samhällen borde erbjuda rättvisa rättegångar. Att anta att människor var oskyldiga tills motsatsen bevisats. Åsiktsfrihet, tryckfrihet, mötesfrihet och argumenterade emot slaveri. På så vis formade han många av de grundläggande tankarna om vad demokrati är. Men hans mest avgörande påstående var dock idén om maktdelning. Att varje land bör styras av ett system där den lagstiftande makten, den verkställande makten och den dömande makten är separerade och inte kontrolleras av samma person. Dessa tre skulle också övervaka och hålla koll på varandra för att på så sätt undvika maktmissbruk. Och många demokratiska länder idag tillämpar fortfarande den här maktdelningsprincipen från Montesquieu. Slutligen har vi också den franske författaren Voltaire. Upplysningens filosofer var generellt kritiska mot kyrkan och religionen. Men Voltaire var den som skrev mest kritik mot organiserad religion. Han var själv troende, men han ansåg att religion och tro skulle vara en privat sak, inte något som staten skulle lägga sig i. Han skrev över 60 teaterpjäser, tusentals brev och mängder av böcker där han kritiserade både kungamakt och organiserad religion, främst den katolska kyrkan, men även islam. Han argumenterade för religionsfrihet och tryckfrihet och menade att dessa saker var nödvändigt i ett land. Med allt prat om de här allmänna och naturliga rättigheterna som gäller för alla människor och betoningen på representation och frihet kan man lätt tro att upplysningens filosofer var ganska lika oss idag. Men så var sällan fallet. Denna rörelse var aktiv för mer än 300 år sedan och de som levde då var fortfarande påverkade av den världsbild som de hade vuxit upp i. Upplysningens rörelse var alltså inte för alla under den här perioden. Den var en rörelse av och för rika europeiska män. Vanliga arbetare och bönder ansågs inte ha tid att fundera på så här komplicerade frågor. Och bristen på utbildning bland bönderna innebar att de inte heller ansågs ha förmåga att delta i såna här samtal. Men historiker har faktiskt kunnat peka på att de nya tankarna nådde vanliga människor i samhället. Begagnade böcker kunde köpas billigt och eftersom att läskunnigheten ökat spred sig tankarna även bland de fattiga. Dessutom tilltalades de fattigare av filosofernas idéer om jämlikhet, rättvisa och representation. Och det kom att få stora konsekvenser. Kvinnor var också en grupp som ofta uteslöts. Många upplysningsfilosofer ansåg inte att kvinnor var likvärdiga män. De såg kvinnor som biologiskt underlägsna, inte bara i fråga om styrka, utan även intellektuellt. Idéer som rätt till utbildning, rätt att delta i politik och så vidare, sträckte sig inte till kvinnor. Dessutom var upplysningen tydligt eurocentriskt. De brittiska och franska upplysningsfilosoferna kollade på sina egna samhällen och kulturer och såg dem som bättre än omvärlden. Och eftersom att den europeiska teknikutvecklingen hade börjat ta fart ungefär samtidigt jämförde man sig ofta med samhällen som inte hade samma tekniska utveckling. De såg alltså världen runt omkring sig och tyckte sig se bevis för att deras kulturer och samhällen var bättre.
Inspirerad av upplysningens ideal att allting kan förklaras med hjälp av undersökningar och vetenskap försökte man ju förstås förklara varför det såg ut så här. Och detta la grunden till många felaktiga slutsatser. På samma sätt som man ordnat växter och djur i hierarkiska system försökte man också placera in människor i sådana system. Och då föddes idén om raser. Naturligtvis med de vita européerna högst upp. Andra tänkare och forskare började rättfärdiga koloniseringen av Amerika och Asien genom att hävda att man spred utvecklingen till resten av världen. Här syns dock en ganska stor splittring mellan olika filosofer. Mary Wollstonecraft, som jag tidigare pratade om, kritiserade till exempel den negativa synen på kvinnors förmågor. Och Denis Diderot, en fransk filosof, kritiserade skarpt den europeiska kolonialismen, som han menade gjorde mer skada än nytta och var inblandad i slaveri som var så förkastat av upplysningens filosofer. Montesquieu kritiserade också slaveriet. Och James Beattie, en skotsk filosof, kritiserade skarpt idén om olika raser och också idén om att europeer var överlägsna. Han pekade på att även europeer förut hade varit primitiva och våldsamma. Samt att olika folk runt om i Asien, Amerika och Afrika också visat på högt utvecklade samhällen i olika tider. Även i konstnärens värld kan man se upplysningens ideal. Klassicism blev en konstnärlig inriktning som blev populär under den här perioden. Konstnärerna skulle vara intellektuella och fina. Klassicistiska verk betonade enkelhet och renhet och hade tydliga former och mönster. I bildkonsten blev det populärt att inspireras av de gamla grekerna och romarna igen, eftersom att deras politiska system innehöll inslag av representation och en stor betoning på lagar. Inom musiken kan man framförallt lyfta fram Mozart som ett perfekt exempel på klassicism. Som person var han inte särskilt intellektuell och fin, men hans musik blev typexemplet på den enkelhet och renhet som var så högt skattad. Melodierna var enkla att komma ihåg och tydliga mönster i musiken kunde man se. Både bildkonsten och musiken var också delvis politiskt inspirerad. De speglade ett intresse för både demokrati och frihet, vilket blir tydligt med motiven från antiken. På kort sikt kan man se att upplysningen fick tre mycket stora och avgörande konsekvenser. Den industriella revolutionen kommer igång på allvar under 1700-talet i Storbritannien. Givetvis finns det många fler orsaker bakom den, men de vetenskapliga framsteg som gjordes innan och under upplysningen och de ideal som fanns där vetenskapen skulle förbättra världen var grundläggande för den teknikutveckling som krävdes. Dessutom behövde de företag som växte fram bra ekonomiska förutsättningar. Och liberalismen som betonade människors rätt till frihet och egendom blev grundläggande för framväxten av det nya ekonomiska systemet kapitalism. Den amerikanska revolutionen år 1776 är också en tydlig konsekvens av upplysningen. De politiska idéerna om representation, liberalism, rättigheter och friheter var avgörande. Och de amerikanska upprorsmännens slagord var just "No taxation without representation". De krävde alltså att få inflytande över sin egna framtid i äkta upplysningsanda. När revolutionen sedan var genomförd grundades den amerikanska demokratin efter den franska filosofens Montesquieus tankar om maktdelning. Presidenten blev den verkställande makten, parlamentet den lagstiftande och högsta domstolen den dömande. Och detta system finns kvar än idag. Slutligen har vi också den franska revolutionen 1789. Även här ser vi upplysningens idéer prägla upproret. Deras slagord var liberté, égalité, fraternité, alltså frihet, jämlikhet och brödraskap.
Även här krävdes en mer rättvis representation och behandling i samhället. Den franska republiken som uppstod efter revolutionen antog också ett antal mänskliga rättigheter. Men upplysningen har även haft långsiktiga konsekvenser. Det finns de filosofer och forskare som än idag menar att upplysningens ideal är det som driver samhället framåt. Naturrätten som utvecklades av John Locke och många andra upplysningsfilosofer la grunden för de mänskliga rättigheterna vi har idag. Den moderna demokratin har också utformats utifrån de filosofiska idéer om friheter och rättigheter som uppkom då. Även synen på att de som styr samhället har en plikt mot medborgarna är tydligt i demokrati. Inte heller ska man underskatta vetenskapens betydelse. De framsteg som gjordes då anses fortfarande vara några av de viktigaste upptäckterna genom historien. Och strävan att förklara världen med hjälp av vetenskap och objektivitet och viljan att försöka bli bättre är fortfarande styrande i dagens samhälle. De filosofer som idag bygger sina tankar på upplysningens ideal har dock idag en mer öppen och allmän idé om vilka som ska få vara med. Moderna tänkare brukar verkligen mena alla människor när de säger alla.